Hej alla! Roja, säg hej. Hej! Idag så ska vi köra... Det är... Jag tror det är Minecraft. Ja, Minecraft. Och jag kommer. Idag är vi på en server och vi har... Vi har ett hem. Och vi är med någon annan. Ja, vi bor också med Steve. En Steve som är offline. Ja, nu har han gått ut och spelat och jag har ingen... Jag har ingen... Och en kille som är 9. Felicia, kan du ge mig food? Ja. Please! Ah, I'm hungry! Ja. Men... Det gör jag. Där. Nam. Den här killen bor vi med. Och till och med Steve som lämnar spelet. Han behövde gå. Ja, han behövde gå, sa jag. Detta är 1.8 server. Men. He gave it to me! Why do you give it to me? Lol. Why? Are you serious? You already has a moon. It's Steve. Steve's not into the game! No! Okay. Ramlig noll. I am not hungry. Not but soon. Du vet ju att jag inte har något, men jag ska ändå följa med er för att annars blir jag ensam. Ingen fara, jag kan riva dem med mina klor. Jag ska gå på toa. Ursäkta, men alltså... vänta. Hon ville till att vi skulle äta något så. Ja. Så nu ska jag fortsätta. Lol.
En sekund, guys. Han får inget svar. Ronja, stäng dörren. Jag ser att hon är på att baka. Aha. But like, I don't have any. Oh no! This is me, B, and this is Bully, and this is my favorite paper. Oh, it's this. Who's this? Oh, this is... He got it one. No way. Oh, yeah? No? Can you get... Can you hit a sweat wool? Jag går och tar den. Men jag glömde ju. Kan jag få? Jag behöver sticks. Vad finns det squids? I vattnet. Men jag måste... Jag spelar här. Jag ska kolla efter. Hej då, djur. Det ses i episode 3... 2...